Segra trollkarlarna av den svarta cirkeln än en gång. Samtidigt, på Jasons bröllop, inser Musa att hennes romantiska dröm är omöjlig. Men hon har alltid kvar sina vänner. En virtuell värld. Vi har ett jobb att göra. Faragonda kunde inte lista ut vita cirkelns hemligheter, men hon sa att vi kunde det. Jag tycker det slöser i med tid. Vi måste försöka. Det är det enda sättet vi kan få reda på vad som händer med jordälvorna. Och vi måste göra det innan trollkarlarna hittar oss och tar cirkeln. Med magispårningsbelivningskraften får vi svaret på alla våra frågor. Hur fungerar den? Saker och platser har minnen, Roxy. Med den här trollformen kan vi återuppleva dem. Vi vet inte vad vi kommer att få se. Vill du verkligen göra det? Men Nebula fick mig att slåss mot trollkarlarna, så förstod jag hur mycket jordälvorna lidit. Du blir mer och mer lik mig. Du brukade vara instinktiv, men nu vet du vad du vill. Älvboken säger att Nebula var en stor krigare som hamnade i krig mot Ogron och hans älvjägare. Vita cirkeln. Det finns många vägar till vår värld, men den här cirkeln blir sista hoppet för våra älvor att fly från människornas värld och tillbaka till vårat rike, Tirnan och Ö. Portalerna försvinner, förstörs av Ogron och mörkrets trollkarlar. En svart cirkel verkar stå i strid med den vita cirkeln. Många av oss har slagits mot älvjägarna. Vita cirkeln är våran frälsning. Inga skuggor ska skymma dess ljus. Kvinnans röst är samma som den som såg åt mig att tro på mig själv för att jag var djurens älva. Du är även jordens sista älva. Men någonstans bortom den där portalen finns det andra jordälvor. Och vi ska hitta dem, vi lovar. Musa, är du med oss? Va? Ja, självklart. Är allting bra med dig? Jag satt och tänkte på Jason. Musa, han lovade att ge dig en musikkarriär och han kan göra det. Och jag vet. Det är bara det att efter Riven och jag gjorde slut hade jag hoppats att det skulle bli något mellan oss. Jason är snäll och omtänksam. Han är allt som Riven aldrig var. Jason är en musikproducent och han tycker du har talang. Han blir aldrig din festman, men han är din vän. Man kan aldrig ha nog med vänner. Ja, ni kanske har rätt. Kanske en skön resa till Tirnan och Ogron kan få dig glad. Innan vi åker borde vi gömma vita cirkeln. Jag tror jag vet det perfekta stället. Kolla här, jag använder teleportörteknomagin. Vi fraktade husdjuren med den. Ja! Jag älskar såna tekniska prylar. Okej, bra. Objektet har skannats. Nu ska vi bara skicka den dit. Ingen kommer att hitta den. Den försvann. Tekna, skickade du just cirkeln till Gardenias park? Låter inte luras. Det är Gardenias virtuella park. Ja! Wow! Gömde du den i våra favorit-tv-spel? Wow, vilken idé, Tekna! Vem skulle någonsin leta efter den på nätet? Känslig magisk vibration här i luften. Ni kände den. De där älvorna har aktiverat den magiska energin i den vita cirkeln. Sätt fart!
nu måste vi bara lista ut vad Tyrnan Oggön är. Hörrni, vad säger som att vi startar ett wingspan? Vi har ett uppdrag, men tja, räkna med mig. Men bara om det är med några sånglektioner. Tja, jag vill inte skryta, men jag kan spela alla slags instrument. Jag kan bara se mig själv på scenen. Jag skulle inte vara så säker, Stella. Det är inte så lätt att framträda framför en publik. Ja, jag vet inte hur det är med er, men jag har rytmen i kroppen. Ja, vi förtjänar en paus. Vi tar med Roxy till Fruttis musikbaren och repar lite. Okej, jag hör med Andy och bandet så får vi låna lite instrument. Vad söt. Jag är helt med. Vilken toppen är det? Du ser munter ut då. Jag är verkligen inte på humör i Donnabo. Alltså, jag ville bara... Glöm det nu. Jag är inte arg på dig. Det är Musa, eller hur? Jag verkar inte göra någonting rätt. Jag vill att hon ska förlåta mig. Jag vill vinna henne tillbaka, men hon är så... Så vad? Beskyll inte henne för vad som hände. Slog det dig aldrig att skälet till att hon lämnade dig var att du är svartsjuk och att du aldrig litade på henne? Försöker du göra mig glad eller deprimerad? Jag vet att du bryr dig om henne, men du måste visa det. Be henne om ursäkt. Hon måste se att du ångrar dig och att du har ändrat dig. Försök att se henne med andra ögon och prata med henne på ett sätt du aldrig gjort förut. Hur då? Genom att observera människor har jag lärt mig mycket, Riven. Tjejer gillar uppvakning och de är känsliga och gillar fina saker. Men så är det väl överallt? Jo, men tjejer på jorden verkar gilla blommor, dikter och presenter. Du kan prova att vara snällare och mindre svartsjuk. Ja, men mest av allt, ge Musa massvis med blommor och presenter. Inga problem. Men förvänta dig inte mycket gällande poesibiten. Jag kan hjälpa dig med det om du vill. Säg bara hur du känner inombords så skriver jag en dikt utav det. Använd det där blocket till att ta några beställningar, Hilja. Vi har kunder som väntar. Ögon som glimma. Liksom en... En ljusstrimma. Som ett fragment av själen. Tack för förslaget, Riven, men jag klarar det bra själv. Jag ville bara hjälpa till, men det verkar som att du inte vill bli störd. Okej, då börjar vi om från början. En poet får aldrig tappa tålamodet. Lägg poesin åt sidan nu och gå och köp lite blommor. Jag tror det är susen. Blommor? Visst, det ligger en blomaffär här runt hörnet. Menar du nu? Ja, nu. Se till att köpa en stor bukett. Gå du, oroa dig inte. Vi tar hand om allting här. Cirkeln är här, jag bara vet det. Skynda er, Wings kanske är på väg hem. Era små monster. Virtuell park.
kommer undan mina ljussinnen. Jag kan höra en fluga andas på en mils avstånd. Så vad trodde ni att ni var på väg? Riven. Det är släkt där inne, men det betyder ingenting. Jag är bara rädd att de väntar på er. Tjejer, vi går in först. Specialisterna får gå in direkt efter oss. Var försiktig, Blum. Jag lovar, jag ska vara snäll, Elva. En liten försäkring är alltid bra när det finns killar som dig i trakterna, du man. Min lilla älskling, är okej? Åh nej, den vita cirkeln är i fara. Trollkaran är i tv-spelet. Jag trodde bara du klarade det, Tekna. Trodde jag med, och jag hatar att ha fel. Ni är äldre och visar vad ni älvor är, och vi kan fler trick. Det är fördelen med ålder. Vi måste stoppa dem. Kan vi ta oss in dit på något sätt? Ja, det kan vi. Jag har aldrig provat, men... Vi får se om det funkar eller inte. Vi måste rädda sista portalen till Tirnan och... Det är mer än våra liv på spel här. Timmy, jag kommer behöva din hjälp. Är ni redo? Ska vi göra det här? Helst inte, men om det här är det enda sättet så... Det kommer väl inte att skada oss, va? Slappna av. Vi är i spelet på nolltid. Wow, är det bara jag eller ser det här stället helt annorlunda ut än det gjorde i morse? Det är på grund av trollkarlarna, Stella. Ett tecken på svart magi. De vill att vi ska veta att de spelar på hemmaplan, men oss skrämmer de inte. Hör ni vilken tystnad? Nästan öronbedövande. Låt er inte distraheras. Håll ögonen öppna. Vi måste ta oss till cirkeln. Vad är det som händer? Det ser som jag har en sån där mardröm då jag inte kan nå hårtorken. Jag måste hitta ett sätt att hjälpa dem. Vad kan jag göra? Inget. Så är det.
Tjejen, undersök området med överljudsvågor. Oroar du dig för Musa? Nej, självklart inte. Hon är gammal nog. Hon kan klara sig på egen hand. Vad var det? Såg ni den där saken? Vi gjorde det, men inte Wings-tjejerna. Det måste finnas något sätt att varna dem. Kom igen, Timmy. Trolla lite nu. Teckna installerade några uppdateringar på den här datorn. Känner ni också någonting konstigt? Ja, men jag förstår inte. Super Prisma! Va? Hur gjorde du det där? Jag vet inte. Det var inte jag. Jag menar, ja, men det var som något slags sjätte sinne. Som om någon varnade mig. Någonstans där ute hjälper någon oss. De kanske tittar på oss också. Hallå grabbar, är ni där uppe? Hur går det? Min kraft är för svag. Här är naturen bara en kopia av den riktiga. Ge henne mer energi, mer energi. Vi provar den här kombinationen. Mer energi till flora. Sitta! Så, mycket bättre. Marken rör sig bortåt. Vi behöver Believing superfort. Wingspeeding! Rört oss ur fläcken. Saker är annorlunda här inne. Våra krafter är inte lika effektiva. Det låter sannolikt eftersom trollkarlarna styr spelet. Jag kan skapa en ljudbågsdistorsion för att distrahera dem, så kan ni ta hand om resten. Nu ger jag tjejerna maximal energinivå. Övertonsattack! Sätt fart! Wingsumming! Ja, det är kört, Wings. Kört! Snälla Timmy, rädda dem! Jag försöker! Hålla klarare. Men var är Duman nu då? Han såg att vi var distraherade och rymde. Vi var så upptagna med att titta på dataskärmen att vi glömde honom. Du lovade att vara försiktig, Blue. Jag tog inga risker som inte var värda att ta. Jag såg att jag skulle vara en snäll elva. Wow, bra gjort, Musa. Du var toppen. Tack, Riven. Inte ens nätet var ett säkert ställe för Vita cirkeln. Och vi vet inte om trollkarlarna har besegrats eller blivit svagare. Men jag tror att de har gömt sig för att slicka sina sår. Vad var det som hände? De kom i kontakt med Vita cirkeln utan att lägga några skyddsbesvärjelser. Lyckligtvis har vi den med oss. Men jag trodde trollkarlarna tog den. Ja, men deras negativa energi reagerar med cirkelns positiva och skapar en stor explosion. Då borde vi använda den Vita cirkeln. Det är sista portalen till älvriket. Jag tycker vi drar till Tirnanog och befriar de fängslade älvorna. Okej, men inte ikväll. Vi måste nog ta igen oss efter det här uppdraget. Vi kan väl gå ner till Fruktens musikbar och repetera med bandet. Ja! Första gig så gick det otroligt bra. Du är grym, Musa. Tack, Andy. När du säger det är det en riktig komplimang, men... Nej. Säg inte att det är blommor igen. Vad är ditt problem? De är inte till dig. De är inte henne. Riven! Och förresten, är det choklad?
Förut, ja. Eran konsert tog så lång tid och det var så varmt. De måste ha smält. Choklad! Till mig! Det här var sista gången som jag gör något romantiskt. Och sista gången som jag lyssnar på era dumma råd. Sista gången! Musa, är allting okej med dig? Nej, tvärtom. Jag verkar stötta ihop med min omogna ex-pojkvän vart jag än går. Jag är så trött på honom. Försökte du hjälpa Riven? Ja, jag kanske missuppfattade några detaljer. Jag gav honom bara några vänliga tips. Jag trodde känslor var universala. Det tror jag med. Men Jordan har nog andra regler än vad vi har. Varje värld har sin egen grej. Riven, jag skyller dig en ursäkt. Nebu berättade just allting som du har gjort för mig. Jag är ledsen att jag inte har märkt något. Du har varit så snäll och stöttande den senaste tiden. Men jag vet inte vart mitt hjärta står. Så mycket har hänt och jag kan inte tänka klart just nu. Jag behöver lite tid att tänka på det, okej? Oh, jag förstår. Mina damer och herrar, ikväll föddes en stjärna. Jag menar sex stjärnor. Ni tjejer var grymma. Ja! Leila, tänk att du var så duktig på att spela. Du var toppen. Och du är en lögnare, Mark. Men tack ändå. Sådana slags lögnare är alltid välkomna. I nästa avsnitt leder den vita cirkeln in Roxy och Winx i en glömd dimension. Kungariket Tirnan Og. Tusentals tricks och de mystiska mörka väktarnas krafter väntar tjejerna. Kommer Winx kunna hitta